Lova Gud i hans ständiga lova honom för hans ständiga hjärta. Lova honom för hans stora härlighet. Lova honom med basunen. Lova honom med saltare och harpa. Lova honom med pjuk och dans. Lova honom med stränga spel och pipa. Lova honom med ljudande cymbaler. Lova honom med klingande cymbaler. Må allt vad andan har lovat här. Vi sjunger psalmen 228. Av honom beror
både vi själva och våra ord, all tankeförmåga och all yrkesskicklighet. Det är han som har gett mig osynlig kunskap om tingen. Jag känner världens byggnad och elementens verkningar, tidsåldrarnas början och slut och förlopp, solhöjdens växlingar och årstidernas skiften, årens kretslopp och himlakropparnas spänningar, djurens levnadssätt och vilddjurens levnad, andarnas våldsamma krafter och människornas tankar, växternas arter och rötternas hemliga krafter. Allt lärde jag känna, det hela och det synliga. För jag fick undervisningen av